Hej allesammans och välkomna till ytterligare en del där vi rensar min sminkkollektion. Och jag vet, jag har så mycket smink och så mycket skönhet, och det blir så när man jobbar med det här som jag gör. Och idag så ska vi fortsätta rensa. Alltså herregud, vad med grejer det blir. Jag ska hålla mig väldigt väldigt kort, för att den här videon vill ni bara direkt hoppa in i, det kan jag lova. Idag ska vi alltså fortsätta rensa smink, och sist gjorde vi av oss med så mycket prylar. Idag hoppas jag att det blir ännu mer, och det är alltid så varje år, jag börjar lite så här: ska jag verkligen ta bort den, ska jag inte i slutet bara bort, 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 bort. Och det är lite vad som sker även i den här videon, måste jag säga. Så, om ni gillar den här typen av video, glöm inte bort att trycka tummen upp, lämna jättegärna en kommentar, och för all del om du inte har gjort det ännu, glöm inte bort att prenumerera. Tack för att ni kikade idag, nu hoppar vi in i rensningen. Okej, de här står uppe på min andra hylla, och det här är alltså två stycken snurrande läppstiftston som jag har haft alltså så många år. Älskar dem, jag brukade ha liksom mina ultimata favoriter, men nu har det blivit lite, ja det har blivit lite som det har blivit, så jag tänkte att vi skulle organisera de här lite och se. Jag vet inte riktigt var jag ska börja. Ska jag börja på den här? Här har vi ett YSL-läppstift som jag i och för sig tycker väldigt mycket om, men det är inte en favorit, så den tror jag lägger i lådan. Här är också ett YSL. Den här finns inte längre, men den är så, oj, den här finns inte längre, men den är så himla bra. Jag tror jag tar ett sånt här ton. Oj, oj, oj. Åt gången. Vet inte riktigt hur jag ska ha den stående, utan att den ska, står den där nu eller? Här har vi alla Beauty Acts läppstift. Jag gillar verkligen de här, men behöver jag ha alla kvar? Oh! Hoppli hoppli! Bubbisar, gör jag verkligen det? Nu åkte allt ut på ena sidan. Jag visste att det här inte skulle gå. Oj oj. Oj oj oj. Frågan är om vi kanske, vet du vad? Jag kanske gör så här. De som åkte ut, det här var så kaotiskt. Jag gillar inte att vara så här kaotisk, men nu är det som det är. Alla de här som åkte ut var ju alltså 50 glosses. Och hur mycket jag än älskar alla 50 glosses, så använder inte jag alla de här. I am sorry. Så jag tror bara att jag ska behålla en del faktiskt. Jag börjar där någonstans. Älskar den här cream i cupcaking. De här små är ju väldigt smidiga, men jag tror att typ alla de små ska få gå, förutom kanske de jag använder allra mest. Det här är Champ Stamp. Jag tror kanske att jag, alltså jag älskar de här små, men de börjar också bli lite gamla. Nu har jag inte stängt av, jag hade en matpaus och nu har jag inte stängt av. Plingeplånget, I'm sorry. Så de får gå, men jag behåller en. Och sen den här alltså, den är så crusty, ser ni. Den här är typ, jag måste köpa en ny sån här om jag vill ha en. Men det här är i alla fall Diamond Milk, sjukt sjukt fin, men den är så icke. Den här mörkröda, eller rosa, älskar. Men sanningen är att det är väldigt sällan jag använder ett så här pigmenterat gloss. Så ja, och jag, det här är original Fenty Glow, det får ju såklart vara kvar. Jag tror inte jag ska ha några gloss i den här, utan jag tror att jag lägger gloss i gloss hyllan liksom. Jag vill behålla några av de här, men vilka, jag har så många här i. Jag fortsätter att köpa de här igen, för att jag älskar de här, men jag hinner inte använda dem. Men jag ska vara ärlig, här är också en från en kort kollektion. Oj, tur att jag måste lära mig att hålla här nere, ni ser ingenting annars. Men det här är från en tillfällig kollektion som jag nog inte kommer, nej. Jag har haft lite problem med fokusen i de här videorna, så jag ska försöka zooma in lite mer så att inte mitt ansikte och sånt tar fokusen. Men det här är Candy Milk. De här är så fina, de här som heter Cream alltså. Jag är inte så mycket fan av de här som heter Heat, för att, eller jag gillar dem lika mycket, men jag är inte så, nej jag vet inte, jag gillar de vanliga bättre, jag tar bort dem. Men då är frågan vilka utav de här, behöver vi inte ha kvar alla de här kanske. Jag vet inte riktigt vad jag ska hålla för att ni ska se. Det här är alltså Fenty Glow, använder jag i alla fall väldigt ofta, så den behåller jag. Den lägger jag här borta bland gloss. Och så kanske Cupcaking och Maud Wives. Då tar jag bort de här då, eller? Candy Milk och Honey Waffles. Jag behåller 5. Det var väl ändå ganska skyrra, eller? Tycker ni inte att det var ganska generous? Sen snurrar vi den här lite. Här har vi då ytterligare ett 50
Jag lägger ner den i den vanliga lådan också. Oj, oj. Oh, för det här är då från sommarkollektionen. Och den här är så jävla fin. Alltså kolla på den här färgen. Älskar. Alltså jag kan inte, jag har använt det här så jävla mycket. Jag lägger den här nere vid den andra 50. Och det är samma sak. Oj, jag vet inte, ni ser inte det men... Här kom det en hund upphoppande. Hej. Vill du vara med mamma filmar? Ni ser ingenting. Jo, ni ser lite grann. Ja, du var med när mamma rensar. Mm. Mamma vill gosa med dig men just precis den här sekunden så är mamma lite upptagen. Mm. Kanske du kan hoppa ner lite. Vad säger du? Kan du kanske gå och lägga dig lite? Jag testar den här vinkeln då. Och det här är då den andra färgen från sommarkollektionen. Alltså jag älskar de här 50 läppstiften. Var det så att jag tyckte att jag behövde nya läppstift, då hade jag definitivt köpt fler. Men nu har jag 3 stycken färger. Alla är dock relativt, eller väldigt färgglada. Så kanske köper jag någon nude. Men jag älskar i alla fall formerna på de här 50 läppstiften. Så skulle definitivt kunna tänka mig att äga några till. Men de ligger här i lådan. Här uppe står också ett till utav de här Isadora. Jag lägger den bland de andra. Jag har fler här gloss från Fenty. Den här är fina, så den heter Baby Brute. Den är från förra årets julkollektion tror jag. Ska vi se. Och Fassi. Fassi finns i stor också, men det här är en liten. Så Fassi och... Oops. Okej. Okay. Fassi och Baby Brute behåller jag, så tar vi bort de andra. Nu har jag ändå behållit, eller jag har ändå rensat ut hälften utav dem. Ja, då har ju gumman hällt ut alla sina. Vet du vad, jag skiter i, jag vet inte vad jag ska ställa den här. Det som åkte ut här borta då var alla mina Kaja Cosmetics läppprodukter först och främst. De här använder jag mycket, jag tycker om dem. Oljorna är magnifika ifrån Kaja. Alltså de är verkligen så himla trevliga. Läppglansen är bra men läppoljorna är otroliga. Så de kommer jag kvar och så har jag de 5 läppstiften ifrån, vad ska man säga? Jag ska visa. Ifrån, det här är från en och samma kollektion. Den här mörkbruna kan jag nog rensa ut. Jag har några som jag älskar. Britney's Fave är min favor. Det här är, nu ska vi se. Jo, det här är Britney's Fave. Gud, allt ser så annorlunda ut i det här ljuset. Den är så fint, den får definitivt vara kvar. Och sen har vi den här, har jag använt också mycket. Den här heter Chick, I don't know man. Sen har vi 90s vibe, den använder jag inte. Ser ni, den har så himla varm ton. I don't like that, mina tänder ser så jävla så. Och sen är Adore You, som är ljusare än Britney's Fave, men jättefin. Så jag rensar ut 2 utav dem. Men 3 får vara kvar. Jag stoppar bara in dem på ena sidan av tornet nu. Jag har glossen ifrån Glossgods. Jag gillar dessa. Men jag älskar dem inte för att de är så chunky. Förpackningen är så chunky. Och det är synd tycker jag. Jag älskar själva... Jag har en till. Jag tänkte precis säga det. Är de inte 4? Själva formulan är jättefin på de här läppglansen. Vill ha kvar, men återigen. Jag tror att jag lägger dem i den här. Jag ska fixa ordning i läppglanshögen sen. Men jag måste... Ja. Clarins går ju ingenstans. Det här vet ni ju är... Jag har testat... Varenda jävla läppolja på marknaden. Det finns fan ingenting som jag älskar så mycket som läppoljor. Och det här är de 5 som jag just nu har här i sminkkollektionen från Clarins. Det här är enligt mig världens bästa läppolja. Så they are staying. Kan jag ha dem på toppen? Det kan jag. Jag tror att jag sätter de här på toppen. För de här, alltså på det här tornet ser ni. För att de här använder jag extremt mycket. Alltså de är så bra. De här läppoljorna ifrån Dashol, jag vet inte hur man säger det, är också riktigt bra. De måste jag använda mer, de sätter jag här borta. Ska jag ha, nej men vet du vad, jag har ju faktiskt 3 tomma på toppen. Jag sätter de läppoljorna här uppe. Så att de är. Nu ska vi se, har jag hällt ut alla nu då förutom. Det vi har mer här också är ju då läppoljorna från Kylie. Jag lägger dem här nere så länge. Jag skulle ha dem kvar men de får ligga i lådan. Sen har jag 2 utav läppstiften härifrån som jag pratade om innan. Delilah och vad heter den andra? Dove ifrån Hourglass. Jättefina. Men jag tror också att de får ligga i lådan för det är större chans att de blir använda då tror jag. För här vill jag bara ha sådana som är liksom mina favoriter. Så jag easily can grab them. Och om jag inte gör ett litet lyxton här. Alltså att jag väljer du vet så riktigt lyxig läppstift på en. Vi får se. Men hur som helst då, jag tror inte att jag behöver ha kvar
primern ifrån Beauty Act behöver jag inte ha kvar. Min absoluta favoriten ligger här borta. Det här är ju mitt favoritläppstift. Alltså formula, färg, you name it, så är ju det instant bear. Alltså ni vet ju att jag har gått igenom 150 miljoner såna här. När de gjorde om sina förpackningar, då var jag livrädd att den här skulle försvinna. Men den är fortfarande här. Jag har några till som jag tycker väldigt väldigt mycket om. Jag sätter instant bear här borta. Jag tror att det är dusty pink. Nej, den är för varm, den tar vi bort. Då är det den här. Nej, den är alldeles för ljus. Oh lord have mercy. Det här är barely bear. Men vad heter den då? Toffee hour är det ju. Så, den här, den köpte jag faktiskt en ny för inte så länge sedan. Den ska jag ha kvar. Den har som en lite mörkare ton. Och sen gillar jag verkligen de röda. Och det finns då matta, jag har matta och, jag ska se. Det är en av de här som är matta och två som är satin. Och det är tre stycken olika röda. Så de här får faktiskt vara kvar, för jag älskar ju röda läppstift. Jag måste börja använda färgglada läppstift mer, för att det är så himla fint. Så de röda får vara kvar. Sen tror jag kanske att jag ska behålla någon av dem. A Beach Nude är också alldeles för ljus liksom. Inte för att vara sån, men jag skulle aldrig använda det här. Alltså jag använder dem aldrig. Den här är ju fin och den här är inte ens använd. Undrar om jag köpte den här ny när jag köpte den andra nya bruna. Alltså att jag men ja, nej, jag ger bort den till en vän. Jag undrar om jag skulle behålla en av de här lite mer rosa. Den där var ju väldigt fin, men jag ska bara se, inte den här i alla fall. Och inte Vivid Pink. Är det Pink Delight jag gillar? Oh, den tar vi. Oh, what a delight. Den sparar vi. Och sen så, utan att titta på de andra, för då kommer jag vilja spara fler. Så rensar vi ut dem. Herregud, okej. Så var det med det. Oop, nu ramlar ni inte någon mer, hör ni det? Lille vän. Men jag tänker nu att jag kanske, direkt när vi ändå har den här nu, så tar vi Isadora läppstiften. Och sen så sätter vi dem i tornet. Jag ska försöka färgkoordinera lite. Rött längst upp. Sen tar vi lite djupare toner. Den kanske. Rosewood. Dusty. Marvelous Mauve. Där skulle kunna sitta där. Det spelar ingen roll om ordningen inte är perfekt, för att jag kommer absolut inte kunna sätta tillbaka dem jämnt. Precis där de ska vara, kan jag säga. Jag måste dubbelkolla sen så att jag inte har några dubbletter, men just nu så poppar jag in dem. Jag kommer inte ihåg i huvudet hur många det är av de här. Men det är tre stycken som får vara på en annan. That's fine. Och då är den tom, skitbra. Very good. Jag tror att jag sätter de där Kaja glossen under. Jag tror jag flyttar ner dem här lite. Frågan är om jag bara ska ha tre kanske. Beige gloss, golden gloss, pinky gloss, VK lip oil. Vart är den andra rosa oilen då? Det finns ju två oils. Den kanske är här någonstans. Den kanske kommer. Men jag sätter de här i alla fall. Jag sätter alla tre sådana här skimriga bredvid varandra. Åh, jag får flytta ner de här igen också då. För jag måste ha dem på rätt bredvid varandra, annars blir jag tokig. Så, okej. Den är tom, jag kommer fylla på den här sen. Men så här ser den alltså ut nu då. Lilla tornet. Och som sagt, de här kommer liksom att vara framme. Oj, vad ska jag ställa den här nu då så länge. Den här kommer liksom att vara framme. Ska jag ställa den någonstans? Oj. De kommer vara framme uppe på en av mina hyllor liksom. Så tar vi då den andra. Som jag också då garanterat kommer riva ner. Jag ställer den här nere nu. Här har vi någon lite så. De här från Hourglass är så himla fina. Men de måste också vara någonstans där jag ser dem. Här har jag två ifrån Anastasia Beverly Hills. Den här ljusare kommer jag ju aldrig använda. Förlåt, men vem fan? Nej, aldrig. Den slänger vi. Den här andra kan vi ha kvar. Jättefin. Alltså, kolla. Fast den är bra scratchy alltså. Och så ser ni vad. Nej. Vet du vad, jag tar bort den då. Här har vi. Gud, jag vet inte. Jag blir så stressad över att ni inte ser något bra, eller?
Jag vet inte. Vad är det för roligt att titta på en sån här video om ni inte ser ett jävla dritt eller? Jag ska se vad som händer om jag sätter den här. Så, ser ni något nu eller? Inte mycket va eller? Sådär. Så här ser den alltså ut då. Och ja, här har vi även det här försvunna lifterglaset. Jag tror jag ska plocka ut de här gloss eller oilsen ifrån Nyx för att, åh nej, för att jag har fler numera. Det här är bara, det här går så dåligt. Det här är inte en av mina bästa dagar. Och så har jag en till sån här vinyl. Och de här är så himla bra, de här måste jag använda mer. Från Maybelline. Och glossen, lifterglossen är ju några, måste bara torka av lite damm här ser jag. Några av de bästa på marknaden tycker jag. Måste liksom komma ihåg att använda allting som jag har. Det är vad vi håller på med. Glosset ifrån LO Cosmetics, det genomskinliga, lägger också i glossgrejen. Här nere, det här har jag försökt att rensa nu, vilka som inte finns. Ametrine finns inte längre. Så den tar vi bort. Poppy är en av de nya. Och det här är Pink Opal som är min absoluta favorit, Fantastic. Den har jag använt lika mycket skulle jag säga som Instant Bare. Och så är det Berry då. Men det är några fler som har utgått. Extra har utgått. Dock så tänker jag nog ha den kvar för att jag använder fortfarande den jättemycket. Här har jag en till. Det här är Sunstone, det är också en av de nyaste. Jag måste damma av här sen. Jag skulle haft egentligen min telefon för att ta reda på vilka det är som har utgått. Men de här har väl ändå utgått. Cultured har utgått. Famous har väl ändå utgått eller? Pop är ny. Jag vet inte, jag sätter den där så länge. Jag ska gå och kolla det sen. De här läppstiften är ju ljuvliga. Alltså, de här har också varit årsfavoriter. Det är de perfekta satinläppstiften. Och de här gillar jag. Vad ska man säga, jag ska bara torka av här. De här gillar jag helt okej mycket. Men jag vet inte, jag har typ lite svårt att veta när jag ska använda de här. Alltså det blir liksom inte av. Jag har i alla fall Nougat och sen den som är lite mer rosa i tonen. Eller är det här två Nougat? Nej, Dusty Pink, ja. Och det är alltså deras Velvet Couture Liquid Lipstick. Just nu så får de vara kvar, men om jag ska vara helt ärlig så använder jag inte dem jättemycket. De här har jag använt så mycket så jag vet inte ens. Alltså, mängden Pink Opal, jag har säkert köpt, jag skojar inte när jag säger att jag tror att jag har köpt 10 stycken, kanske fler. Genom åren. Och fått några för den sakens skull. Alltså de här gamla MAC-läppstiften alltså. De här gillar ju jag. Det fanns ett till där nere. Som är lysterglassen. De här heter lusterglass. Svinfina. Den ska jag lägga i lådan. Men du vet de här. Det här är då meringue. Ruby Woo är ju i för sig utan dess like. Det är ju typ den perfekta röda. Ruby Woo får nog vara kvar, de andra får gå. Och de här är också jättefina, men behöver jag ha alla tre kvar då? Nej, det behöver jag inte. Det här är alltså deras Glow Play och det är typ som lystergivande läppbalsam. Den här som är typ orangeig, skitsamma. De andra två gillar jag väldigt mycket så de får väl vara kvar då. Läppbalsamet ifrån, det här är så dumt med det här tornet. Ska se, man kan skaka ur det lite. Att det är vissa tuber inte gjorda för det här. Det här är läppbalsamet ifrån Huda. Alltså det är ju obviously hur fint som helst. Men jag kommer inte använda det här. Hejdå. Det här är ett jättefint. Lip oilen ifrån Dior är ju pissigt bra. Men jag lägger den här tror jag. Jag vill nog ha något annat i tornet. För att jag använder inte det så ofta längre. Men jag gillar att ha det som referenspunkt. Varför får jag inte ut det här? Jag ska bara se om jag kan hälla ut dem. Det här är, jag har ett utav varje ifrån Huda Beauty. Det är i samma färg tror jag. Sweet Cheeks och Interview är det. Det är ett matt och ett cream. Det är liksom de jag har från Huda. Och jag tror, om jag flyttar tornet lite här. Ska vi se. Jag tror att jag sparar, eller lägger dem också i lådan. Ska jag ha fina läppstift på toppen? Utav Challe kanske. Challe Tille. Det har jag ju fler där i och för sig. Prada, går de i den där tror jag. Jag ska bara titta. Det gör de i och för sig. Jag kanske ska ha lyx på toppen. Vad är mer lyx då? Pat McGrath. Och kanske
kanske, jo. Jag börjar där tror jag. Bara flytta runt lite här så att det ser bra ut. Jag vet inte hörni. Jag tror kanske att jag gör så. Ska vi se. Shit pommes hörni, jag gjorde klart det här tornet och jag hade missat att säga, eller att jag hade missat att trycka på spela in, så jag visar er istället. På toppen här uppe så satte jag 2 stycken av Pat McGrath läppstiften. Jag hoppas att ni ser. Sen så satte jag också 4 stycken Charlotte Tilbury. Och jag hade 2 stycken Pillow Talk, men jag tänkte att jag behåller båda, så kan jag ha en uppe om jag vill i handväskan eller så. Eller, oj förlåt, snälla, jag har precis ätit, ursäkta mig. En av mina vänner kanske är så här, Pillow Talk är så pass omtalat att det är stor chans att någon är så här, åh jag vill gärna ha den. Så är det, och sen har jag 2 stycken andra då Charlotte Tilbury läppstift. Och jag rensade ut ett som jag nu då har slängt framför mig. Men jag har ett som är Pillow Talk Medium. Och jag har den här som heter Catwalking. Och båda är jättefina. Och faktiskt väldigt stor skillnad ifrån Pillow Talk. Så de behöll jag och har satt här nu då uppe på min lilla tron. Och uppe på tronen med och så satte jag 2 stycken nya cellläppstift från lådan. Och det här är ju ett jättefint klassiskt läppstift. Men det här är det finaste läppstiftet som YSL någonsin har gjort. Det är från en Rock and Shine kollektionen, heter alltså Rogue Volupté, alltså jag kan inte prata franska, Rock and Shine. Och det här är som en liten stjärna i. Alltså I can't stress enough hur otroligt fin den här är på mina läppar. Jag älskar den här, men den görs inte längre. Men det här är ett sånt där läppstift som jag ständigt skulle sakna om jag tog bort det. Och när det kom till själva den här, och nu har jag redan gjort i ordning den här då. Jag gjorde inga ändringar i Wet n Wild. De här bytte jag allihopa ut när jag gjorde ett betalt reklamsamarbete tillsammans med Wet n Wild. För över ett år sedan. Alltså det var i våras 2023. Så typ ett år sedan förresten. Då fick jag nya av alla de här, så jag har liksom bytt ut alla. Och de här älskar ju jag. Och ja, det är lite excessivt att ha alla färgerna. Men de passar ju så bra här. Det är 9 av varje. Och de är så sjukt fina, jag har använt dem så mycket. Det bästa med Wet n Wilds läppstift är att de gör några av de bästa nudesen för min hudton på marknaden. Alltså det är få företag som är så duktiga på både kalla, varma och neutrala läppstift som, alltså nudes liksom, som Wet n Wild älskar. Satinfärgerna är ju lite mer färgglada och jättefina. Så de fick vara kvar. På den här sidan också, så, alltså nu vet inte jag exakt vad jag slängde ut, jag vet inte när jag slutade filma första och så. Men här får alla mina läppglans, alltså här har jag en strict rule att vill jag ha en annan färg så får jag slänga en av de gamla. Men det finns ju en del färg här i som jag liksom, ni har sett mig använda, det här är ju sann. Så mycket, det här tycker jag är en av de bästa läppglossen på marknaden, Maybelline då, och det här är deras, ni vet, vinyl. Den här röda har jag köpt en ny, jag råkade lämna den så här. Vad heter det? Ah, nu har jag som sagt köpt en ny. Alltså den är verkligen, jag köpte den för inte ens en vecka sedan när jag spelade in det här. Jag ska bara ta bort skräpet. När jag hade lämnat den så här på mitt bord, så den hade blivit helt skitig och klumpig och skit. Så jag slängde den och köpte en ny. Den röda är ett absolutely måste. Men de här är verkligen så himla himla fina. Så om ni inte har testat de här, det här är typ som superpigmenterade lipgloss som sitter hela dagen, och de menar de är kysse, äkta, allting. Så de får vara kvar allihopa. Här pratade jag också om LO Cosmetics. Jag rensade ut några av de här färgerna som jag vet har utgått, 3 eller 4 som jag visste har utgått ifrån Fantasticken. Fantasticken ifrån LH är ju liksom en av mina mest använda produkter. Här är min pågående just nu, Pink Opal. Alltså kolla hur han ser ut. Han är slut alltså. Jag måste köpa en ny igen. Det här är liksom en av de bästa läppglassformulan på marknaden tycker jag. Eller läppstiftsformula. De är lågpigmenterade, jätteåterfuktande, har solskydd i sig. Så jävla bra. Och jag har alla färgerna. Och Pink Opal som sagt, jag tror efter Instant Bear från Beauty Act. De delar nog på första platsen som mest omköpta läppstift genom tiderna. Alltså jag har alltså ägt, jag tror att jag har köpt 10 stycken Pink Opal. Och fått också ett gäng ifrån LO Cosmetics eller Linda själv liksom. De här är helt otroliga. Deras vanliga läppstift är också sjukt bra. Måste använda dem mer. De är så jävla bra. Och sen har de 2 av de här. Det här är deras flytande läppstift, Velvet Couture. Använder inte dem så jättemycket. Har inte använt dem alls mycket. Jag missade typ när de släpptes. Och sen så blev det liksom aldrig av att jag blev ett superfan. Men de är jättefina, går att använda på kinderna och läpparna och allting.
Och sen här rensade jag ut, jag hade massor här. Vad rensade jag ut? Jo, massa utav olika MAC-läppstift så här. Det enda vanliga MAC-läppstiftet som jag behöll är Ruby Woo som är en klassisk röd. Och sen så behöll jag två stycken utav deras sån här Glow Play. Det är också färgade läppbalsam, de här är så himla bra. Så de fick jag behålla. Så det är det jag har i den här lilla nu då. Och nu tänkte jag ju då, när jag har ganska mycket plats i båda de här så ska jag ju såklart fylla de här med. Jag vet inte riktigt vad jag ska, jag har ett helt tomt sida på den andra. Kanske ska jag sätta H&M-läppstiften där. Jag vet inte riktigt, jag ska se vad jag ploppar i dem. Men jag gjorde i alla fall lyxhyllan här på den här sidan. Okej, min pappa ringde lite så därför passade jag på att flytta lite. Jag la ju då den här, det här är flytande läppstift ju. Jag tog fram en till sån här där vi kan lägga typ stains. Och de här är ju också stains, Tinted Kiss ifrån Essence. De är jättetrevliga, det är lite mildare tints. Så får flytande läppstift vara här borta. Läppglans och så sätter jag tints. Nu ska vi då göra, jag har plockat bort lite andra läppstift och sånt här. Ni får se hur det ser ut som sagt när det är klart den här lådan. Ah, knäpper den någon jävla trocka must hörni. Okej, jag sätter den här på golvet. Vad är oddsen att jag kommer att sparka ut den? Ganska stora. Låt oss se. Läppglansen ifrån Kylie Skin är trevliga. Jag använder dem dock aldrig så jag behöver inte ha tre stycken kvar. Jag behåller den som är mest neutral. De här läppglansen ifrån Makeup Store är svinbra, eller läppoljorna, de använder jag hela tiden. Det här är ju en av min favoritformula, de har vi redan pratat om. Jag undrar vad jag la dem förut, så, kom ni ihåg det tidigare idag så sa jag det. Jag har fler utav den här färgen. Och så la jag dem någonstans. Var la jag dem då? Det vet ju inte ni, tänker ni då. Men de ska jag ha kvar. Den här läppoljan ska jag ha, nu ska vi se, de här Fenty Beauty. Det här är typ mer läppbalsam, färgat läppbalsam, ser ut som ett gloss. Som en läppolja, svinbra. Den här du, trion är ju svingod från Klee. Då är det liksom exfoliering, återfuktning och sen gloss på toppen. Lipgloss, lipoil, lippil. De här är ju nice, thick dripsen ifrån W7. En riktig dup på NYX. De här har ju släppt nya färger nyligen. Nu ska vi se. Thick Drip från W7. Ställer dem ihop bara. De har släppt nya färger på de här lip oilsen ifrån Makeup Mecca. Jag har nyligen spelat in en Makeup Mecca video. Återigen, jag vet inte vilken ordning de här videorna kommer eftersom jag är slash ska på semester. Så jag vet ingenting. Men det kommer i alla fall. Där har jag en till Makeup Store. De här har ju vunnit årets produkt hos mig också. Det är läppoljorna ifrån Labello. Jag gillar den här allra mest tror jag. Som heter, jag vet inte vad du heter. Men det är den mörkaste av de tre. De får ju också vara kvar. Här har jag köpt ett nytt Milk Makeup för det är en av mina favoriter. De här från Make the Make iväg. Jag gillar inte heller den här supermycket från Charlotte Tilbury. Den är bra men inte mer än så den får gå. Samma sak med Huda Beauty. De här är gamla från Beauty Act. De här från Glam of Sweden, jag har flera. De är faktiskt rätt checka. Här var det där som jag letade efter innan. Nej, det var Sigma. Gud vad lik den var Kaja, men nej. De här är i alla fall trevliga. Sjukt, om det är något ni ska köpa från Glam of Sweden så är det de här ska jag säga. Den här är trevlig för Make the Make Lip Oil, men jag tror att den här förpackningen börjar att bli... Ja, kanske inte, den luktar inget konstigt, jag behåller den väl lite till. Gammal. De här från Lenage är trevliga. Inte riktigt en läppolja, men jag gillar att använda den som ett läppolja. Viv orkar inte. Den här var ju trevlig från Dr. Papa. Dior ska få vara kvar. Clarence, de lägger över de andra Clarence. Det är ju läppglans. Läppoljan från Ram Beauty är absolut inte dålig, men jag hatar förpackningen och jag hatar den här lilla kulan inuti. Så no. Det var ändå många. Trots att tålamodet nu hörni, det är det här jag menar med att när tålamodet väl börjar rinna iväg, då bara borta. De här från Fenty Beauty är ju typ snart slut för att jag använder dem så mycket. Men jag lägger bara i dem här igen. Jag hittade ett till läppolja från NYX, men jag fattar inte vart de andra är. Jag har minst två till.
men de kanske ligger allihopa uppe i. Jag har inte använt dem lite nu för att jag har inte sminkat mig så jättemycket. Så jag tycker att det inte borde vara så jättemycket smink i resten av mitt hem. Men det är väl så att det går inte att undvika. Så jag sätter NYX här i, det är ju en av mina absoluta favoriter. När det kommer till, här har vi en till typ lite mer lipstainigt. Här är ett läppstift från NARS som jag också tycker om. Här är mycket plumping produkter. Och jag har de här från Huda, är för sig sjukt bra. De här gillar jag, ska bara se. Men vet att jag har testat de här, jag har gjort videor på de här. Alltså jag kommer inte göra det i fortsättningen. Jag kan köra en snabb grej. De här är väldigt bra om, från Art Deco, om du vill ha en väldigt, väldigt mild plumper. Fuck, jag kanske borde behålla en av de här. Jag behåller den som ser fräschast ut. För de här är så bra. Om man vill ha liksom en effektiv, men alltså effektiv men väldigt snäll plumper. Så de här. Evelyn, nej. Den här från Kaja, okej. Hotshot, okej. Jag föredrar den vanliga hotshoten. Den här från vad heter det? Makeup Mecca, okej. Den här är brutal, alltså från NYX. Den har inte släppts officiellt än. Vi fick en preview när vi var på ett event vid Halloween. De här är brutala. De här är ju som sagt också lite mer tintiga. Det här är också lite mer tint. Så de får också gå dit bort. Sen har jag ett läppstift härifrån Westman Atelier som är så himla fin. Men den lägger vi bland läppstift. Och sen har vi Protect Your Pout från P. Louise. Mer av ett läppbalsam, så jag får handla ibland läppolja. Och det är liksom, det är det här som får vara kvar bland spicy lip glosses. Ja, den här är brutal. Jag har ingenting annat att säga än att jag typ ja, man vet ju liksom aldrig vilken lipliner man behöver. Men jag har en del helt oöppnade här på toppen. Som jag liksom är så här, förlåt, men när ska du någonsin komma till dem, Margareta? Det spelar ingen roll hur mycket du tycker om de här. Det är Russian och Russian Bordeaux ifrån Makeup Store. De är ju brutalt bra. Och så två från Wet n Wild. Men alltså, när ska jag hinna? Ser ni ens eller? Ska jag? Jag kommer nog inte gå igenom alla här. Jag tror att jag rensar ut sånt som jag tror. Jag vet inte om jag ska ställa den här heller. Snälla, jag måste hitta en mer ergonomisk grej. Ska jag kanske lägga över dem? Jag gör så här. Jag lägger de här spicy bredvid. Och sen lägger jag över istället. Okej, är ni beredda? Charlotte Tilbury Natural är min favoritläpppenna. Tillsammans med Nude Beauty ifrån Makeup Store någonsin. De här från Isadora får allihopa vara kvar. Det är min nya absoluta favorit. Har använt varje dag. Huda Beauty jättebra. P. Louise jättebra. De här nya jag köpte från Anastasia bra. Fairytale Dream bra. Isadora bra. P. Louise, P. Louise. Essence. Nej. Nej. Jag kan bara ha så många kvar. Jag vill också säga det. Om ni någon fråga om någonting, lämna en kommentar. Eller om ni har en specifik önskemål på en läpppenna, skriv direkt. För att jag kan hjälpa er. Jag bara har inte tid att gå igenom alla dessa. Makeup by Mario. Den, vad är så? Nej. MAC, ja. Kaja, ja. Makeup Store, ja. P. Louise. Makeup Store, Hiccup, ja. Det här var den jag pratade om innan som är min. Det här är Bare Nude från All I Am. Deras läpppenna. Det här är något av det bästa jag vet. För er från Isadora. I love them. Isadora, Isadora. Det här är samma allihopa. Jag har alla färgerna. Anastasia, Charlotte Tilbury, Kaja tror jag vi kan dissa, NYX också. Det var Kajas gelformula för övrigt. Deras, ni vet, de här är brutalt bra. LO Cosmetics är också brutalt bra. Nej, ny, den ger vi bort också. Fin, från Essence. De här från Box som är gamla. Åh, älskar den här från MAC, det är sår, eller? Mm. Kaja, P. Louise, Charlotte Tilbury, Buxom gammal, Makeup Mecca jättefin, Essence den är också gammal, Lipliner ifrån PS, alltså Primark gammal. Det var de här jag menade med Kaja, att jag inte älskade de här krämiga, eller alltså de var inget dåliga men jag föredrar någonting annat. Hiccup, Anastasia, Isadora Hiccup. Nu ska vi se, LO Cosmetics, ja. Art Deco är ett yes, det är en av de bästa budget. Anastasia, Beauty Act skiter jag i.
Art Deco älskar, Make Up Mecca tycker om, Art Deco älskar, Glam of Sweden, skitsamma, Kimchi Chick gillar, Rare Beauty bra, Hiccup bra, Makeup står bra, Beauty Act skiter jag i, Kylie Cosmetics skiter jag i, Beauty Act skiter jag i, åh vet du vad, nej Beauty Act skiter jag i. Art Deco, den här är en av mina favoritröda läpphänder från Art Deco. Det är 108. Där skiter vi, Charlotte Tilbury, Essence. Åh, oh, Burlesque från Makeup Store. Fattar att jag har en sån här, den här har utgått. De här gammal alltså. Älskar Kaja, älskar dålig Kaja, Glam of Sweden. Den här är gammal, gammal Anastasia, LH, Art Deco, Essence. Ni märker ju här och det finns egentligen fyra många. LO Cosmetics, Kaja, Anastasia, de köpte jag väldigt nyligen dock. De här från Essence, Isadoras nya. Jag skulle egentligen, jag har väl kanske några till såna här. Jag skulle ju egentligen lägga röda, i och för sig. Jag tror att jag gör så. Jag ska bara sortera de här i röda, rosa, nude, eller brunt, tror jag. Ge mig en sekund. Liksom shush ut nu. Och jag har redan hittat ett problem. Här borta la jag läpphänderna nu och det blir alltså nude, rosa, röd eller väldigt mörka. Typ jag hade någon mörkröd eller lila och någon så här mörkbrun typ. Egentligen så hade jag, i en drömvärld så hade jag då kunnat sätta läppoljorna här. Men nu är ju inte det här en drömvärld, utan det här är min mardröm. Så, vi har läppglans, vi har, nu fick jag lägga lipstains med liquid lipsticks igen. Läppstift. Och sen då så insåg jag ju då att jag har ju en hel jävla kategori kvar. Och det är den här typen av läppstift. Som är som glossy glossy färgade shushu. Och jag ska se om jag kan hitta en container till de här tror jag. Så ge mig en sekund, jag har ju jättemycket såna här plastcontainer som jag haft från och till genom åren. Så jag ska bara gå och hämta dem och se om jag kan få plats med något, kanske helst där uppe. Jag ska se, vi ska se här. Den här går in här borta. Ska se om den är tillräckligt för de här. Det kan vara så att det inte är det för att jag har så många av de här. Jag ska se, jag vill bara ha dem lite sorterade. De här kan ligga i samma. Jag tycker inte att de glansiga är ju plumpande. Men jag tycker inte att det är så jättestor skillnad. Min favoritfärg är rose för övrigt. Lägger vi några korta här uppe då. Och sen har jag ju då två stycken hourglass. Det ska vara åt samma håll bara. Frågan är, vänta då. Så kanske. Och så lägger jag de två korta uppe på bara. Ska jag lägga dem åt det här hållet då. Så kan de ju stå. Åh, så fint. Alltså där måste jag säga, ja det är en rörig låda, men det viktigaste för mig är bara att det är något sånär organiserat. För att annars så tar jag bara det som är på toppen, för att jag orkar inte riva. Här nu så kommer jag kunna få en bra överblick, vilket jag tycker om. Och så har vi läppstiftstonen som ni alldeles strax ska få se på sin egna plats. Men så här ser det ut, vad tycker ni? Blev inte läpp... pens, eller läpppen, varför vill jag säga det, läpplådan riktigt bra. Och kolla här nu. Vad mycket läppstift jag rensade ut. Läppstift och sånt är svårt att göra något med, det är bara att återvinna. Men mina vänner, som jag liksom, när vi har druckit bärs på fredagen så har vi hånglat 46 gånger sedan jag fyllde 18. Eller kanske en del har jag väl hånglat mig innan jag fyllde 18 i för sig. Så om de vill ha lite herpes ifrån mig så kan de få det utan att jag dör. Så de brukar få riva i den här om de vill. För mycket här i bara använt några få gånger. Så ja, här ser jag att ett lock har gått av. Ja, det är det svårt det. Så är det. Jävligt. Mycket läppprodukter. I'm excited! Okej, så här håller vi på att filma ju. Så här ser det ut när jag sitter där. Men här uppe då. Har de här hamnat, det står lite annat där såklart. Men här får ni i alla fall ett hum av hur det ser upp där. Ute där uppe
Och om jag får säga det själv så är det ju en improvement a lot. Så jag enkelt kan ta ett käckt läppstift. Vad tycker ni? Alltså, jag har så mycket kvar att rensa. Alltså vi har gjort 2 lådor och 2 sidolådor. Vi har allt det här kvar. Herregud. Låt oss fortsätta i nästa brutala jävla låda alltså. Herregud. Och hans morsa var med prylar alltså. Jag tänker att jag ska börja lite det här hörnet. För det här är ett hörn som jag vanligtvis typ är så här. Åh, vad ska jag göra? Vad ska jag rensa? Men we shall try it, okej? Okay? We shall try. Så let's go alltså. Nu ska jag ens börja med, här är alltså för er som inte förstår det då, highlighters. Och sen har vi miniresförpackningar. De här rensar jag inte alls. Det här är såna här du vet som jag enkelt kan slänga ner du vet. När jag kan resa bara för, du vet, med lite bagage och så. Så den här kommer bara vara orörd. Här liksom, ja, sakerna tar slut i den eller jag fyller på dem och så. Alla de här ska jag rensa ut. Det är inget fel på dem överhuvudtaget. Men Glossgods har byggt, jag har alltid såna här på lager hemma när mina kompisar vill sminka sig och hit och dit. Men de har byggt förpackningar på sina ögonskuggsbaser till lila. Och därför vill jag inte använda dem orangea. Och jag har jättemycket goa, bra här. Så jag kanske ger bort dem här till några av er sen, eller om mina vänner vill ha. Om mina vänner, IRL-vänner, ser det här och vill ha så får de jättegärna ta. Och jag har då 2 stycken backups. Och de kommer jag då att fortsätta att ha i min lilla låda. Och här är också, jag har en makeup artist face tape om jag skulle behöva tejpa någon gång i ansiktet, ofta till typ SFX och så. Men så att de här kommer jag att ge bort. Jag har en liten låda här under mig med ge bort grejer till mina vänner som jag vet att de vill ha. Här har jag då pennor och geléer. Alltså jag har sparat och tänkt att jag kommer använda det här någon gång. Nej Margareta, det kommer du inte. Så nu får de gå, och det här har ingenting annat att göra med en personlig preferens, att jag numera i stort sett bara använder brynvax, inte liksom geléer så himla mycket. Jag kommer behålla några, för det finns en time and a place, men inte så här många, det är alldeles för onödigt. Hej då, och den här i och för sig från Art Deco är ju väldigt, väldigt bra. Okej då, jag behåller den, direkt failar jag. Den här är jättebra men jag använder inte Wet n Wilds Mega Clear, är ju i och för sig en av mina favoriter. Jag har gjort tidigare, alltså den här är ganska klibbig för att vara en brun mascara. Och den är nice att sätta fast man vill ha glitter och sånt i brynen. Så jag kanske ska lägga upp den vid glittren här men den får vara kvar. Glam of Sweden, nej. Kaja, nej. Den är dålig. Brow Fixy från Charlotte Tilbury är i för sig inte så gammal. Browlift ifrån Perlay, nej. En till, nej. Kaja Cosmetics, igen, nej. Alltså jag använder inte dem. Jag kommer sätta den här som jag, så jag ska ändå måla lite. Alltså jag gillar inte den här typen av bryn så himla mycket. Pennor däremot, lite. Det här är ju då Fluff Up Brow Waxet ifrån Benefit. Alltså jag gillar inte den här. Jag gillar mycket mer deras 24 timmars brow. Tjusjö, i så fall. Microbrow, den här är nice eller? Den här är nice, den här glömmer jag bort att jag tycker om. Det här är brynpennan ifrån Kaja, det är samma sak, den vanliga också bra. Brynpennan ifrån LO Cosmetics, också bra. De här använder jag liksom lite från och till ändå. Är det här rätt färg för mig verkligen i Sculpt? Det är det inte. Då slänger jag den, det är LO Cosmetics. Lift and Snatch, älskar. Vad har vi här då? Makeup by Mario eller? Ja, den får vara kvar, den är så ny. Jag sparar också en ifrån NYX och en ifrån Wet n Wild. Jag gör mycket content med dem och jag tycker de pennorna är bra. Och samma sak här, jag behåller Charlotte Tilbury för att den är ganska ny och den är bra. Här har vi en till penna, det var Lyko by Lyko. Den här var nice men den här var alldeles för ljus så den får gå. Den här är bra gammal nu eller browsingen. Hejdå. Ögonskuggsbasen ifrån Smashbox är riktigt vass. Om du har väldigt oljiga ögonlock så tycker jag du ska kika på den. Jag brukar ha den kvar ett om jag någon gång inte, om jag vill ha en ofärgad ögonskuggsbas för det händer, eller jag sminkar en vän så gillar jag den. Och det här är nummer 2 bra. Den här har jag också behållit från adventskalendern tror jag det var. Därför att ibland så sminkar jag mina vänner och så och då vill de inte ha en färgad ögonskuggsbas. Det finns absolut ett tillfälle för det. Makeup by Marios ögonskuggsbas har jag ju precis testat. Svin nice.
Makeup Stores Brow Set, det är bra alltså. Jag gillar ju då inte de här färgade ifrån alltså Brow Game har ju mitt favorit brow wax, det genomskinliga. Jag gillade inte de färgade överhuvudtaget, så they can go. Dock är de väldigt nya, så jag ska fråga om vem vill ha dem. Jag har en vän i tankarna. Ögonskuggsbas från Art Deco är kanon. Ögonskuggsbasen är från NARS är också nice. Det här är vax på stick från Fenty, den får vara kvar. Rare Beauty. Ögonskuggsbasen är från Rare Beauty, den får gå. Samma sak med Essence. Brynpudret är från Rare Beauty, alltså använd inte den. Den får gå. Här har jag en helt ny Splittans Bloysans brynvax ifrån NYX. En av mina personliga favoriter. Det är ju som ett sånt här brow wax, förstår ni, fast på tub. Väldigt klibbigt gelé. Gammal från Makeup Mecca, den har torkat ut, den helt vit. Browlyftet ifrån Makeup Store är nice. Den här skiter jag i, det är Morphe igen. Balyko-varianten är också bra, så den får vara kvar. Penna ifrån Benefit får vara kvar. Ögonskuggsbasen ifrån Wet n Wild är nice. Den här testade jag nyligen i en Brow Lamination Power Gel från Makeup Mecca. Den testade jag nyligen i en Makeup Mecca video. Ni får se min åsikt där, men som ni förstår så sparar jag den, så ni kan ju se. Brow Soap Styling från Essence skiter jag i. Där har jag en sån påbörjad ifrån NYX. Pennan ifrån Makeup by Mario får också vara kvar. Är det här Art Deco brynskuggorna, de får också vara kvar. Den här gör jag mig av med nu, jag har alltid haft den här kvar ifall att jag skulle göra lite mer bryn. Men alltså, jag gör inte det, när ska jag hinna det, den här är gammal. Jag har lite såna här puderprodukter om jag vill. Brow Soap använder jag aldrig längre, här är en helt oöppnad i för sig, den kan ju en av mina vänner få. Lägger jag i, ge bort högen. Där var det locket till den brynpennan. Sen har jag en eyeliner här från Rare Beauty. Jag har inte eyeliners här. De har jag här i. Och sen har jag lite såna här stenciler och sånt. De kan få lägga kvar här. Så stoppar jag i den. Så den där var ju nästan då full. Och nu är den nästan tom. So good for us. Här har vi också lite mer saker då. Kajas ögonskuggsbas. Absolut brutalt dålig. Den här är nice från Benefit, men den här är gammal. Stay Don't Stray. Gammal. 24 Hour Eye Basin ifrån MAC. Oj då, jag slängde iväg locket utav helvete. Vad fan tog det vägen? Det finns tre stycken ögonskuggsbaser som jag allmänt rekommenderar till er när ni frågar. Genomskinlig, nu ska vi se så att ni ser något. Max 24 hour, genomskinlig ögonskuggsbas som passar alla. Får ögonskuggan att hålla brutalt bra. Men du måste ha en bra ögonskugga för att den fäster inte ögonskuggor så bra. Alltså den är inte lika bra på att fästa ögonskuggor som till exempel en klibbig bas här. Men håller allt bra om du är torr, olja och så vidare. Precis samma sak fast den är bättre om du är oljig. Perfektion om du är oljig. Jag kan inte använda LO Cosmetics ögonskuggsbas. Makeup Mecca, och det här är den gamla förpackningen för övrigt på LO Cosmetics. Så den har jag haft, men nu när jag har, och så vill jag inte köpa ny de få gånger jag använder den. Men nu fick jag ju en ny adventskalender så sparade jag den. Men de här slänger jag. Och där har vi då en tom sån här. Jag tror att vi ska ställa flytande eyeliners i den. För att det är lite, det har varit lite dåligt när jag haft, och då ställer jag alla flytande eyeliners upp och ner. För att jag har varit lite dåligt när de har varit i den här, alltså samma. Som alla de här, den som ni ser, alla pennor som jag har här, ser ni? Jag ska rensa lite grann i den här. Här har jag till exempel en Gimme Brow, den köpte jag för inte så länge sedan. Det är en av mina favoritbryngelé för fiber, när jag vill ha ett mjukare bryn. Och sen så kommer jag att rensa ut flytande eyeliners bäst jag kan. Sen så tror jag faktiskt att det här är Barbie, den använder jag bara häromdagen. Jag tror faktiskt inte att jag kommer att rensa ut så mycket kajaler. För att kajalpennor är, här är en till Gimme Brow Volumizing Pencil. Det är en vanlig brynpenna, den skiter som Benefit. Nej men det är, man vet aldrig vilka färger man behöver på sånt här. Världens bästa eyeliner. Man vet aldrig det, världens bästa kajalpennor är de här från Rare Beauty om du gillar en sotning. Jag har en ny, en utav den, vad heter det, en utav de här är snart slut. Så jag köpte en ny redan. Epic Ink. Det finns ju då väldigt mycket, de här kan vi slänga, de är gamla. Ska vi se. Som ligger här i botten. Det här var en Isadora kollektion som de gjorde tillsammans med, jag vet inte om man säger Cherie, men de här är så gamla nu.
Så de får gå. Ja, annars, och det här var en till, den var en svarta. Annars så brukar jag liksom rensa de här. När jag letar efter en speciell kajalpenna eller ögonskuggspenna eller så, då letar jag efter den, och om den är uttorkad och den inte går att rädda, då slänger jag den, förstår ni? Så jag känner inte att jag behöver sitta här och liksom, oj, där var en flytande lime till. Jag känner inte att jag behöver sitta här och gå igenom varenda liten. Men har ni en fråga om vilken som är bäst av något, så hojta. För att jag är väldigt kräsen när det kommer till kajaler, ska jag säga. Här slängde jag vägen igen. Och här får inte vad som helst vara kvar, kan vi säga. Här var en till Epic Ink. Den är ju för jävla bra, Epic Ink Liner ifrån, ifrån Nyx alltså. Den är brutalt bra. Så där har ni i alla fall alla kajaler. Det är det som ska vara här i. Ibland så bara slänger jag i saker. Det blir ofta så, ju rörigare det blir, det ligger också en del ögonskuggspennor. Stoppar vi den här. Oj, här är något jävla gammal frans. Shite. Okej, okay. Bra, bra. Det var det. I den här så är det bara, vad i helvete är det här? Det här är ett stort hål där, åh, jag vet inte var jag ska lägga det, låt mig lägga det här. Och det är ju obviously inte rätt. Vi har singelskuggor, de här slängde jag ifrån när jag rensade där uppe. Jag har ingenting bra för singelskuggor, varför? Jo, för att jag hatar singelskuggor. Och därför gjorde jag bara en sån där liten till de få jag ville ha kvar. Men det kan jag fortsätta med när jag har gjort det här klart, för att det är så himla få. Här är två stycken stacks ifrån Sephora. Jag ska dubbelkolla om de här säljs fortfarande. De kanske jag står här i singelskuggorna. De är som sagt så få. I den här andra. Mikaela. Nej men. Ja. Här hade jag en liten. Den här ska ju såklart vara vid de andra Natasha-Denona. Grejerna. De här eller. Alltså behöver vi ens. Har jag två blink? Är det här blink? Ja. Jag har två blink. Då kan de utav er få en blink. Jag lägger i min ge-bort-låda. Det här är ju en av de bästa produkterna som kom ut av hela 2023 i alla kategorier. Det är flytande skuggor från LO Cosmetics. Och de här jävlarna, alltså, jag kan inte, ett, de var så populära, de sålde slut liksom på 1,5 minut typ. Jag kan inte förklara med ord. Och de här är något av de mest använda. Det här är då de tre färgerna som de släppte först. Och sen nu så släppte de blink då, den kom i adventskalender bland annat. Så den då, de ska vi såklart ha kvar. Jag stoppar dem här nere så länge. Så att jag inte river. Sen så vet ni, de här var också med mina årsfavoriter. Det är singelskuggorna popshotsen ifrån Charlotte Tilbury. De är helt vansinnigt fina. Och jag hatar som sagt, om jag ska gilla en singelögonskugga, då är det en av två kriterier. Jo, det är nämligen att de måste klara att jobba på helt egen hand. Och man måste kunna använda dem både på egen hand och tillsammans med andra skuggor. Och det kan inte alla singelskuggor, det är mina krav. De här från House Labs avskydde jag ju. Avskydde. Jag vet inte om ni har sett House Labs videon än heller. Jag gjorde det, House Labs är alltså Lady Gagas egna sminkmärke. Och jag gjorde en Tessa sminkvideo med allt från hennes hemsida. Och jag ångrar att jag köpte två sådana här. Jag kanske ska ge den en till chans, vi får se. Men just nu så får de gå. De här alltså, de här colorsticksen var jättefina, men de har utgått. De här illiga skuggorna, jättefina, använder inte. Om jag använder en singelskugga eller en krämskugga måste det vara skimmer i. Samma sak med Rare Beauty. Den här Rare Beauty, eller Pillow Talk skuggan är jättefin, den kan få vara kvar. De här singelskuggorna ifrån Isadora är något av det finaste på hela fucking jorden. Om jag skulle ha gjort brudar så är det här jag skulle ha på alla brudar. De är så himla fina. Nej. Använder aldrig, det här är Huda Beautys Matte och Metals. Samma sak här, Ultimate Glow Shotsen ifrån Nyx. De är super, den här är obruten, när den var bruten. Fin, men alltså skulle jag aldrig använda dem liksom. Så de får gå. Jag har en till där, den får gå. Då har vi här då, lite pennor, de här är jättelätta att få upp. Eller Margareta. Det här är lite krämskuggspennor, både från Laura Mercier. De här kaviarsticken är jättefina, den kan få vara kvar. Men de här andra finns inte att köpa. Kaja-sticken är jättefina. Jag hade hoppats att de skulle släppa dem sen, men de här kom i julkalendern 2022. Och jag trodde att de skulle släppa dem, men det har de inte gjort. Så nu kommer jag inte använda dem. Och en gammal ögonskuggsbas från Sigma. They can go. Och sen här är alla
singelskuggor ifrån Kaja. Låt oss ta bort allihopa. Alltså, jag gillar inte de här. Det här är något, tycker jag, utav... Oj, det här är något utav det värsta Kaja någonsin har släppt. Jag föredrar ju då, om jag måste... använda deras nya paletter, nu är med sex skuggor. Men de här, är det någon av mina vänner som vill ha de här, tror ni? Kanske faktiskt, nu när jag tänker efter. Vet du vad, jag lägger de här vid sidan om. Helt. För att det finns en stor chans att några av mina vänner vill ha dem. Nej. De här chapsticken ifrån Milk, jättefina, men de är så jobbiga att jobba med. Alltså, jag kan inte... Helvete, jag kan inte förklara med ord. De är jättejobbiga, som slänger vi. Den här finns inte att köpa längre. Den här är ganska fin, så ska vi se. Fan vad du smäller, Margarita. Ja, förlåt. Singelskuggan ifrån Idun är ju en jävla dröm. Älskar. Pigment ifrån MAC som jag älskar. Den här kommer jag inte använda. Den här har varit så fin, jag kommer inte använda den här. Det här är vad ska man säga, en krämskugga ifrån MAC. Åh, den är så fin. Okej, jag håller den en liten stund till. Ett pigment ifrån Makeup Store som inte längre finns och har varit ett av mina favorit i många, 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 många år. Ni vet, jag har varit butikschef på Makeup Store, jag har jobbat med Makeup Stores produkter otroligt mycket. Och Mirage är liksom en sån här produkt. Holy motherfucker. Men den säljs inte längre. Och sen har jag en flytande skugga härifrån. Är det här gloss? Det här är ett gloss. Jag trodde det här var en flytande skugga. Det här är från Milly Cosmetics, så jag kan väl behålla den då, eftersom den hade smutit in i en annan låda. Det är så de får behålla sina liv. Jag tror att jag gör så här. Istället för att de ska ha en egen låda här, så tror jag att jag tar lite plats härifrån bryngrejen. För att det får aldrig bli så kaos i brynlådan som det har varit. Kan jag ju säga. Ska jag ställa dem? Jag gör så. Jag staplar dem. Och så behåller jag den där. Kremskuggan, men som sagt, de här glitterskuggorna från LO Cosmetics är alltså... De är brutales. De är så bra. Är det någonting ni ska köpa från de här videon, hörni, så är det de här LO Cosmetics. Jag borde ställa dem upp och ner, så jag kan ta rätt färg direkt. Ooh, älskar. Och det här lilla pigmentet från MAC får absolut följa med. Okej, den här sidan. Vi slängde lätt över hälften alltså. Alltså lätt över hälften. Nu ska vi hoppa till highlighters dock. Och där ska vi vara brutales. Okej, jag har flyttat lite i hopp om att ni kanske, Sara kanske, ska se lite lite bättre. Men nu är vi på highlighter, så det första som jag vill bara göra för sakens skull är att i alla år, jag använder alla de här, jag har inte rört de här sen jag organiserade det här rummet sist. Alla mina highlighterpaletter ifrån Anastasia Beverly Hills, jag har alla, du vet, jag har varit Anastasia Beverly Hills biggest fan, men alltså snälla, jag skulle aldrig använda de här idag. Det finns liksom ingenting, och du vet, de här är så gamla nu att det inte är så kul längre. These are going. Och jag ska direkt nu bara... Ba? You are gone. Så är det med det. Så fick jag jättemycket plats helt plötsligt. Bara bing, bara bong. Okej. Okay. Låt oss köra. Jag tror att jag kanske... Ser jag lite bättre här eller? Jag tror det. Fenty Kilowatt Highlighter. Köpte den nyligen. Jättefin. Highlighterna är från Wet n Wild, I'm keeping. Cookie, en av de bästa från Benefit, samma sak med Dandelion. Det här är dock Dandelion Twinkle. Jag tycker den vanliga Dandelion är finare, men den får vara kvar. Rebecca Stella kan gå. Ska jag ställa den här. Ska jag lägga i den. Kaleidos, jättefin. Är den här ens använd? Det är den inte, den här kan en av mina vänner få. Jag har en annan färg från Kaleidos. Sigma, jättefin, men jag kommer inte använda. Mace är ju då Marie Serneholtz märke. Och de här är fina, men jag har inte använt dem så mycket. Jag kanske borde göra det innan jag ger bort dem. Art Deco, den här var väl ändå limiterad. Oj. Den här var ju ändå limiterad, va? Så den tar jag bort. Här har jag en liten Fenty, ni vet, med den här sjuka, kolla vad fin. Okej, jag älskar highlighters. Makeup Becker, den här görs inte längre. Body Collection, det här är liksom Dollar Store, kolla den här. Alltså, kolla, det är som fan makeup, nej. Oj, väldigt fin dock. Det kan man ju säga, men mer av en peach liksom. Det här är highlighterpaletten från Glass Gods, enormt fin. De har bytt förpackningarna, förut var den här rosa, om ni undrar. Jättefin.
highlighterna från Ida Varg är ju så himla fina, men kolla här vad som händer med dem. De ser ut som skit i förpackningarna trots att jag är försiktig med dem. Och jag hatar den här dome, för den tar så mycket plats. Alltså jag kan, I can't stress enough hur mycket jag hatar det. Så jag måste nog tyvärr idag. Sen har jag då lite här från Pat McGrath som jag har hoardat bara för att de är dyra. Den här köpte jag Bridgerton, alltså kolla. Jättefin, men jag kommer inte använda den här, jag är ledsen. Det här dock är ju, är det här från, det här är i alla fall deras Sublime, den får jag spara. Bridgerton den andra är så fin, alltså kolla här. Alltså kan inte. Alltså jag kan inte. Men kollektionen finns inte. Den här från Huda Beauty är ju så jävla fin, en av mina favoriter. En från Stanna, Eveline Cosmetics, va? Essence, den här är så fin. Den är så bulkig bara. Nej. Ofra, alltså har ju varit också en av mina favorithighlighters liksom märken. Men vem använder ens Ofra längre? Finns Ofra ens längre liksom? Är det någon som bryr sig eller vill bry sig eller... Gud vet vad, jag vet inte. Det känns inte som att de någonsin har varit aktuella igen. Och det är synd, de här är jättefina. Det här är deras två liksom multi-highlighters. Men they can go. Amrissi från Anastasia kommer ni få begrava mig med. Den går ingenstans. Dior är ju jättefin. Den får också vara kvar. Den är kvar. Och Hourglass. Ooh! This one is hella pretty. Nu när jag inte har riktigt lika mycket highlighters så hoppas jag att jag kommer använda den mer. Och sen har jag en krämhighlighter här ifrån Klee som är... Ooh! Det här är en av de mest såhär glass skin highlighter som ni någonsin kommer se. Den är fantastisk. Så där tycker jag ändå att vi fick bort riktigt brutalt många. Om jag får säga så själv. Och det får jag ju. För vem ska stoppa mig? Så där är liksom långt. Alltså kolla bara. På bara en så är allt det här borta. Den häller vi ut. Barbing barbong på marken. Eller inte på marken. I min låda där jag har det som jag rensat ut. Här är en highlighter palett ifrån P. Louise. Och deras julkollektion eller julkalender. Den är precis ny så den får hänga med i alla fall. Några rundor till. Jättefin verkligen. Hur ska jag göra det här då? Ska jag göra så här kanske så kan jag plocka i samtidigt. De flytande sakerna ifrån Charlotte Tilbury är ju ett absolut must. Älskar shaping lighten ifrån L.O. Cosmetics. Älskar, de här testade jag jättenyligen i en, jag vet inte om vi gjorde det i en short eller en TikTok, i ett kort format i alla fall, nya dropparna ifrån Drunk Elephant. Oh, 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 they are good, det här kommer bli en ny favorit. Så, den här testade jag också nyligen från sig, sjukt trevlig. Makeup by Mario, de får vara kvar båda två. Du kan stå med en annan dag. H&M Beauty, det här är en bronzer. Den tar vi senare. Art Deco, den här har utgått. Den här förpackningen, eller den här var bara en limiterad kollektion. Den får tyvärr försvinna. Den här var okej, den får försvinna. Afterglow ifrån W7, den var jättefin. Men alltså jag kommer inte använda den och jag är inte säker på att den finns att köpa längre. Nej, den får gå. Den här har jag ju sparat i alla år. Det här är ju gamla stora storleken ifrån... vad heter det? Det är en ögonskugga från Makeup Store. Men nu har de äntligen, jag ska visa. Ja, de har äntligen kommit i de nya förpackningarna. Här ser ni att de nya förpackningarna har kommit då i wheat. Och den här är ju precis lika fin som den alltid har varit. Så nu kan jag äntligen slänga den här jättegamla. För nu har jag en ny förpackning. Så den kan gå. Den här är fin, Makeup by Mario, den är fin, den måste jag använda mer. Charlotte Tilbury, de har ju vunnit års favoriter, de får också vara med. Men kan ni snälla er upp, varför bråkar ni med mig? Vad är det här? Det är kaxigt är det, det är vad det är. Uppkäftigt tycker jag att det är. Ja, jag får fixa ordning det sen. House Labs kommer vi snart prata om mer om ni inte redan har sett den videon som sagt. Alltså... Ni måste gå och se. Oh my god, kolla vad jag hittar här uppe. Förlåt, jag bara tittade uppåt nu. Här har jag den där Hourglass läppstiften som jag berättade om innan. Jag vet inte om det är den här delen eller förra eller vad det nu är. Men jag pratade om att jag hade slagit bort Hourglass läppstiften, där var de. Superfin i alla fall. Kaja vet din favorit. Den här från Bare Minerals, fuck det. Revolution, fuck det.
har jag här ljusblåa Kaja MTV. Det är den här jävla doftsatta jävla grejen. Jag fattar inte hur den här någonsin clearade. Nej, nej. Ska vi se. Flytande highlighten ifrån Makeup Store älskar jag. Do it all sticken här ifrån ifrån H&M. Tyckte jag jättemycket om. Jag ska se om jag har inte ett till. Men jag vet inte om jag behöver ha kvar bo. Jo, det gör jag. Oj, oj, hejdå. Jag har kvar båda. Nu ska vi se, flytande ifrån Rare Beauty. It's staying. Flytande ifrån Fenty, den här är sinnessjukt fin. Den stannar också. De här, oj oj, hejdå. Alltså Beauty Act, jag ska bara ta upp den här jäveln som ramlar ner. Beauty Act släppte krämprodukter, jag har pratat om dem brutalt mycket, jag älskar dem. Och här var ett rouge stick. Men highlight sticken är så där faktiskt, ja, den får gå. Den här från Westman Atelier, nu är det inget kvar här. Det här är också en sån här brutal, om ni gillar att se, ni vet, så här lystrig och nästan lite flötig ut. Då finns det inget som den här från Westman alltså. Älskar Rare Beauty Highlighter, älskar LO Cosmetics, den här var fin. Den här Gel Illuminator från Makeup Mecca är fin, men den finns inte längre. Jag har mycket svårt att tro att jag kommer använda blåa flytande highlighters på en daglig. Vill jag göra en flytande blå highlighter så gör jag det med ögonskugga där och då. Så de här får gå. Faktiskt. Jättefin från här är det en tredje från Rare Beauty. Den här från Ilia är också jättefina. Highlighten från Charlotte Tilbury är jättefin. Den där var ju, har vi redan pratat om. De här är jättefina också. Sticken ifrån Jane Erdell. Men jag får finna av dem. Så de får tyvärr gå. Annars så gillar jag Jane Erdell jättemycket. Bronsersticken och highlight, eller råsticken är jättefina, men de här får jag finna av. Och det tog ett tag innan jag förstod att det var det som jag fick det av, men det är det. Den här har jag redan pratat om att jag älskar, fast det var den mörkare färgen. Oj oj. De här Charlotte Tilbury dupesen bryr jag mig inte om längre. Highlightersticken ifrån Milk Makeup, det är Turnt och Lit, de får vara kvar. Och sen har jag en till highlighter ifrån Wet n Wild och en Essence, den är jättefin. Den här har de kommit med i en ny förpackning, jag har pratat om det i Makeup Mecca-videon, så den har jag i den nya. Jag undrar bara vart de är då? De borde ligga här i. Jag tömde ju. Jag har ju rensat hela sminkrummet och plockat i allting i lådor för att de ska vara där med, men de är här någonstans. Lumen är jättetrevlig. Kaja-sticket, alltså använder aldrig. Skit i det. Och sen behöver jag inte ha, det här är ju inte allihopa highlighters, eller hur? Jo. Jag behöver inte ha alla tre highlighters ifrån Hiccup kvar. Jag behåller den som jag använder mest och det är ju då den här som heter Sandy Glow. Stick ifrån Makeup Mecca, nej. Sticket ifrån Kaja, det sticket ifrån Kaja är bra. Oj. Ja, då kan ju det här få gå när det håller på så här. Alla jäm sticket. Nope. Oh, den här är fin. Okej. Okay. Fan vilken... Rapid fire alltså. Här var man ändå hård eller? Här har ni alltså ytterligare det som jag rensade ut ifrån den här sidan. Och det är alltså två sådana här fulla plastbunkar. Jag häller ut dem här nere. Så hör ni hur brutalt det är. I am amazing if I say so myself. Låt oss organisera. Vi får se vad det blir av det. Luftig och fin låda det här blev. Alltså, jag kan säga det att för de andra kaoset här över så kommer det inte bli så här luftigt. Men det här är ju liksom målet. Jag kan se allting, det är fint, det är organiserat. I really like this. Jag hoppas att det resterande lådor kan vara så här snälla. Och jag undrar hur många delar den här stackars lilla serien kommer få stå ut med innan vi är klara alltså. Ja ni. Här börjar det ju spåra på riktigt. Nu kommer det bara fortsätta spåra i den här stackars serien tills,
tills vi är färdiga liksom. Det kommer bara bli worse and worse and worse. Vi kör samma strategi. Jag försöker vara hård som fan. Och det är inte lätt att vara det. Jag tror vi börjar här med rouge. Jag behöver inte ha båda de här lila kvar från Michaela och P. Louise-kollektionen. Jag tror att det finns en time and a place för den här, men jag tror att jag kommer använda den här som är lite mer rosa tonad om jag skulle använda en. Så den här lila gown, den här var fin, men jag kommer inte använda den här tror jag. Camilla Pil grejen. Här är limited, ja, nu försöker jag bara dra så jag får bort lite bulk, så det blir lite hoppande. Det här är från sommarkollektionen Beauty Act. Och de här är jättefina. Jag älskar verkligen Beauty Act. Jag har sagt det förut. Jag säger det igen. Jag älskar, älskar, älskar Beauty Act. Men de här, de gör så mycket limiterade grejer. Jag kan inte prata om dem efter 3 månader liksom. Här var den där highlighten som jag sa att de hade bytt förpackning på. Här är matchande råset då. Jag ska bara stoppa den på sin plats då. Hej hej. Så brukar det vara att här hamnar saker lite hubbla hubbla. Makeup Stories Lovely ska vi ha kvar. Den här finns inte heller kvar. Det här är Fenty Beautys krämrouge från deras förra julkollektion tror jag. Också Beauty Act limiterad. Alla som har lite så här speciell färg på förpackningarna är ju limiterade. Också limited edition Art Deco. Den här var jädrigt fin. De är så mycket fina limited edition kollektioner på Art Deco. Men ja, här är samma sak här. Limited edition, limited edition. Jag ska se om jag bara kan dra ur några till ur min röv. W7 blush, jag tror inte jag kommer använda dem så himla mycket. Om jag ska vara ärlig. Har ni alla såna där självklara där bak eller? Ska se här. Jag tänkte bara att jag kan gå igenom dem sen. När vi gör i ordning. Dem. Den där är ju hella gammal alltså. Det här är So Natural Glow Play Blush ifrån MAC och jag älskar de här. Men den här, alla krämprodukter är jag mycket hårdare på med utgångsdatum än puderprodukter för att det alstrar bakterier de här på ett helt annat sätt. Så nej tack, den är jättefin men den är för gammal. Och det här där, oh, den här hade jag glömt, det är Gucci Rouge, det kanske jag ska använda lite mer. Här var också en till limited edition från Art Deco. Det är synd alltså, för de här är alltid så fina. De lyckas alltid med limited edition grejer Art Deco, men nej. Okej, okay, det var det som jag visste att jag kunde dra bort där bak. Här har jag en till sån här vanlig färg, om man säger det, de här P. Louise blushen. Så de får vara kvar. Ska vi se här. Ja, jag kommer visa er allt sen. House Labs, jättefin. Jag tror jag ska försöka lägga, som jag haft förut, kompakter här bak och krämsaker här fram. Så jag bara, ja, jag kan ju visa er, jag vet inte riktigt hur jag ska göra det. House Labs har vi pratat om flera gånger sedan vi började den här lilla rensningsserien. Att de är jättefina. Jag tycker verkligen att ni ska titta på House Labs-videon. Om ni inte vet vad House Labs är så är ju det Lady Gagas egna märke. You should check it out. Den här från Charlotte Tilly, även kallad Charlotte Tilbury, är svinfint. Det är Pillow Talk Cheek to Cheek. Jättefint. Favoritblushet är från MAC, det är Melba. Alltid i min kollektion. De här från H&M är ju jättefina. Men det här är både highlighters och glass slipper. Det här är ju highlighters eller? Ja, de här ljusa är ju det ja. Så rougen var här bak. Rougen som jag hade köpt från H&M för att jag gjorde ett full face med H&Ms nya rebrand. De är kvar här bak men det här är highlighters. Nu är det någon som vill mig natt. Det är säkert Matilda. Okej, de la vi där nere. Lumene älskar. Jag kommer behålla alla mina. Nu ska vi se här. Alla mina. Jag ska bara få upp dem. Rare Beauty blushes. Det är ju några av mina favoriter. Och nu har jag varit så himla överväldigad ett tag så jag har inte använt dem så mycket. Men jag älskar ju dessa. Dessa ska allihopa få vara kvar. Ställa dem här på sidan igen. Åh, there are so many. Så det så. Och sen så har vi ju då tvungen att svara. Det var Matilda, jag älskar att ha rätt. Jag ska se om jag har mer. Här har vi lite Kaja blush, de vet vi, ska vi ha kvar. Oh, det här var Revolution Balmet. Kolla, nej nej nej, absolut inte. Här har vi Mario, Makeup by Mario.
De här har jag ju också älskat ifrån Isadora, men jag använder dem återigen inte tillräckligt mycket och de börjar att bli lite. De är inte tvärgamla än, men jag skulle vilja använda mer, så jag behåller bara en. Samma sak med den här Florence by Mills, den är för mörk tror jag. Jag tror det är därför jag inte har använt den. Art Deco, jättefin. Här har vi en ljusare Florence by Mills. Oj, den är sönder. Nej. Då får det vara. Det orkar inte jag. Jag orkar inte. Sönder, då är det borta. Här testade jag nyligen Grande Pop. De här, men den här poppen som är den ljusa, Liquid Blush. Den här är så ljus. Förlåt, vem är den här ett rouge för? Inte mig i alla fall. Den får gå. Jag tror inte att jag kommer att använda de här Glam of Sweden blushes, alltså ärligt talat. Så de får också gå. Nu försöker jag som sagt återigen bara riva för att minska. Jag har alla de här. Jag älskar de här från NARS, de nya NARS blushen. Det finns fyra. Jag har alla fyra. Ja. Och de är jättefina. De här ska jag definitivt ha kvar. Älskar ju den här, ni vet. Vad heter det? Rosy Drops från Drunk Elephant. De här behöver jag kanske inte ha kvar allihopa av. Det här är Gloss Gods. Ni vet att jag älskar Gloss Gods. Men behöver jag ha alla? Nej, skulle jag någonsin vilja ha dem igen, då får man väl lösa det där och då. Jag tror jag behåller två. Den här gillar jag mycket, det är Babe. Och Cutie Pie tror jag. Jag behåller Babe och Cutie Pie. De andra får gå. Det här var de här från Jane Erdl som jag pratade om innan. Men de här är så mörka så de får också gå. Jag använder inte dem på grund av det. Den här från Westman Atelier är jättefin. Alltså gud, jag måste använda den här mer. Så lyxig också. De här från Giorgio Armani tänkte jag bara, gud vad jag kommer använda de här. Jag använder dem exakt aldrig. Så de, I'm sorry Giorgio Armani but you're going. Har vi här då? Mousse Blush från Revolution. Fan vilken snobb jag är, men nej. Ni får vara. Crème Blush från Fenty älskar jag. De här får också gå, jag använder alla de där. Det här är Make the Make, deras duo. Och de blushen är sjuka, men jag önskar att de hade släppt de här som separata blush och separata highlighters. För att highlighten lyfter foundationen mycket. Inte hela tiden och det är inte något brutalt, men mycket ändå. Så det blir inte att jag drar dem, jag använder dem inte. När jag ska ha ett litet blushstick med mig, ja då skulle jag ju ta med mig Milk till exempel, förstår ni? Men om jag också måste släppa på highlighter-delen, så tar jag inte de här, så jag ska inte ha dem kvar. Det här var ju sticken då vi pratade om från H&M, och så har vi Hiccup, de är ju jättebra. De ska ju vara kvar. Grande Pop, älskar ju då Pixies, de här blushen. Det är verkligen en sommarprodukt för mig. Den här var ju ascool och jag sparade ju hela sommarkollektionen ifrån Fenty Beauty, men den här kommer inte jag använda, så den får gå. Så är det. Här har jag en till sån här blush ifrån Pilois, och jag behöver inte ha båda kvar. Jag tar den här som jag använt mest, det är ju Gentle Ginger. Den här är ju också väldigt, väldigt fin. Men, nej. Jag kommer inte använda den heller. Jag vill bara säga att jag måste dumpa det här nu, för det är fullt i den här. Jag har fyllt en sån här nu redan. Med utrensade blush. Och jag säger bara, go me, motherfucker. Woo! Hoppas ni inte fick för ont i öronen. Det fick jag. Okej. Nu ska vi se här då. Här ligger en halo emellan, vi ska se. En smashbox halo, den är nice. Den här från Makeup Mecca tror jag att jag rensar ut. Här hade jag en till blush från Gloss Gods, älskar som sagt, men jag behöver inte allihopa. Monochromatic. De här är också, ska allihopa gå, Barry Emma'na, för att de är gamla som gatan nu. Har använt dem brutalt mycket också, men de är för gamla. De får gå av den enkla anledningen. Den här sticken ifrån Revolution var inte heller liksom, det vet inte, de är lite för läppstiftiga för mina kinder. Vill jag ha någonting så läppstiftigt, då hade jag använt läppstift. Förstår ni? För man kan ju använda läppstift på ögonen och på läpparna och såklart och så på kinderna och hit och dit. Men ska jag göra det så behöver de ju vara, slängde de.
så behöver de ju vara brown nu. Alltså jag vet inte, jag gillade aldrig Rare Beauty, eller Rem Beauty alltså. Det finns en del saker som är jättebra, men jag använder aldrig det här. Vem använder det? Kan någon förklara för mig, vem är Rem Beauty för liksom? Inte för mig i alla fall. Eller är jag skitnegativ? Allt, varje gång Rem Beauty har kommit upp i de här videorna, jag bara, ah, släng dem. Jag slänger den här också för all del. I don't even care. Ja, jag har att säga något om den här från Chanel, är ju sjukt fin. Det här är ju en sån här, alltså det ser ut som typ, det ser ut som spya när det kommer ut. Och sen när du masserar in det i huden, den är jättevattnig, så får man den här helt fantastiskt fina sheera lysten. Alltså gud, hur ser jag ut? Jag har inte swatchat så här mycket innan, varför fick jag för mig att jag skulle göra det vid rouge? Men jag kanske behöver påminna mig själv lite grann också, vad jag gillar och så. Men den är jättefin. Sticken ifrån H&M är jättefina. De här från NYX är jättefina. Ni vet ju att jag älskar Charlotte Tilbury's, de här matta blushesarna, och den lystergivande givetvis. De här nya blushtapen ifrån Tarte är så himla bra. Och de här, jag behåller alla de matta. Jag har alla fyra. De är så himla fina. Alltså, I can't stress enough. Och jag har använt dem så himla lite. Jag blir typ arg på mig själv att jag har använt dem så lite. För de är verkligen så bra. Vad har vi här då? De här All I Am-sticken är ju trevliga. Hourglass-blushen är jättefina. Behöver jag ha alla Beauty Act-stick verkligen? Det här är... Oh, den här ser nasty ut. Den är gammal. Anastasias. Det här... Men behöver jag ha alla... Det finns ju i alla fall... Jag kanske redan har rensat ut någon. Men de här från Beauty Act är jättefina. Fan, undrar om jag kommer använda den här. Den är så himla, den är röd, det är jättefint. Men jag tror inte att jag kommer använda det. Så jag tar väl bort den då. För nu är det hårdragning här då. Det är ju jag som ska ha skiten på mitt ansikte. Det är ju så. Här är det ett till. Jag visste att det fanns ett till. Ja, den här gillar jag. Det är den här jag gillar mest ifrån Beauty Acts stick. Den här heter Meet Cute. Mm. Det är det som finns i de här lådorna, hörni. Det är en hel del, jag kan säga det också då. Ni som inte fick se här bak så mycket. Vet vad jag gör? Jag gör så här. Det som jag la över, så ska ni ju såklart få se. Vi ska se om jag kan rensa ut lite mer. Det här är Pillow Talk-paletten. Ifrån Beautifying Face Palette i Pillow Talk. Svinfin. Ska vi se här. Jag har alla sticken ifrån Milk. Älskar dem. Vad har vi här bak då? Oh, det här är gamla Carmel ifrån Makeup Store, den måste vi ha kvar. Nej men jag älskar alla de här sticken ifrån Milk, så de får vara kvar allihopa. Och här är de här, det var, finns två stycken såna här blush från Lumina, de är också sjukt bra. Gucci, alla de här från Benefit, den här är jättefin som heter Havton ifrån Idun. Så fin. Jag tänkte att jag ska göra ett full face med Idun någonting. Vad är det här, blush och glow? Den här kan vi rensa ut. Vad har vi mer här då? Älskar Wet n Wild. De vill jag gärna ha kvar. De är så jävla prisvärda. Hur bra tips som helst. Den här från KVD Vegan Beauty kommer jag att använda, va? De här från Sephora är fina, men jag föredrar den här färgen som heter Shame on You. De här kan jag också ta bort, Bare Minerals. Glowish är jättebra. Jag tar bort några till i alla fall. Och där är de. Jag tror att jag gör så här. Hej och hej. Och har ni en, åh, här har jag också en Rose Ink blush, och den är ju, alltså den är också brutalt fin. Alltså den är verkligen, men jag har ju rensat ut ganska mycket den här tonen, så det blir väl bra att ha den kvar. Jag har också fixat ihop ett gäng grejer med ett full face av Rose Ink. Är det något som ni skulle vilja se? För då tänker jag att jag ska göra en sån video där jag gör ett full face. Men nu, och de här vet ni ju, snälla, det här är mina absoluta favoriter, punkt. Av alla puderblush jag har så är Duo Dimension, den är från LO Cosmetics, de bästa. Alltså de här borde ni alltid använda, kan jag bara säga. De är så bra. Jag ska bara organisera här. Först ska jag gå och tvätta min hand. Sen ska vi organisera blushdelen innan vi ger oss på brunser.
Okej, okay, jag puttar tillbaka rogen lite här så att jag har lite mer yta. Och sen går vi bara igenom dem så att allt ramlar utanför. Sen organiserar vi. Nu behöver vi mer koll. Åh, här var en glowish blush. Som också för övrigt absolut ska finnas kvar i mitt liv. Bronzer från H&M Beauty. Fin. Bronzer från Camilla Peel. Jättefin. Kommer inte använda. De här alltså. Jag kommer inte använda de här mer. Varför då? Jag älskar Charlotte Tilbury. Alltså jag älskar Charlotte Tilbury. Hitta någon som älskar Charlotte Tilbury mer än mig. Låt mig säga det en gång till. Jag älskar Charlotte Tilbury. Men det här är så jävla dåligt planerat utav dem. Den här formulan är svinfin. Jag älskar förpackningen. Allt är bra. Men det här är alltså Sunkissed Glow Bronzer i Fair. Och den är jättegrå. Och sen har vi medium. Den är alldeles för mörk men perfekt varm. Och det tillsammans gör att jag inte kommer använda dem. För att... ja, för att det är, jag måste blanda dem och det blir inte av. Så de får gå. Fattar att det första jag rensar ut är fucking Chaletille. Här har vi ju årets favorit 2023. Bronsen ifrån Makeup by Mario. Puderbronsen favoriten förra året. LO Cosmetics. Den här har ju utgått. Art Deco. Det pratade vi om tidigare ju. Den här synd, den här var också, alltså den här i liksom symbio, ah den här är så fin. Den här är så, jag har precis tvättat händerna Margareta. Lägg av, ah den här är så fin, men den har utgått. So it can go. Chanel, det är det nya. NARS Laguna nummer 01, ljuvlig, måste använda mer alltså. House Labs har vi pratat om att det kommer slash har kommit en video. Om ni inte har sett den, alltså ni måste se den. Den är brutalest den videon. Alltså ni måste. Bronzy Drops från Drunk Elephant är ju givna. De här kommer jag rensa ut. Jag hade köpt bronserna ifrån P. Louise till min senaste P. Louise video. Men vad fan. Okej att jag inte är den blekaste personen på den här jävla världen. Men hur är det här en bronzer? Vem är det här en bronzer på? Det här är en mörk concealer på sin höjd. Så de får båda gå. Hejdå! Puderbronzer från Makeup by Mario får vara kvar. Åh, nu börjar det svåra hörni. Det kärviga. Bondi Bay älskar. Nu kommer jag köra snabb visiten igen hörni. Vi har inte tid att sitta här hela dagen. Det är bara så. Så ni får höra av er. Om det är någonting som ni vill ha. Absolut en större recension på. De flesta finns ju på min kanal givetvis. Beach Breeze, är det här det? Japp. Åh nej! Såg ni? Det är inte mycket kvar den här. Ser du den har ramlat? Ur. No! Det här är den bästa bronzerfärgen ifrån Beauty Act. Jag gillar de andra också, några kan få funka. Men Beach Breeze är bäst. Sculpting sticken ifrån Makeup Mecca får gå. Bort. Wet n Wild stickorna använder jag inte heller på en daglig alls faktiskt. Så den får gå. Den här älskar jag från Laura Mercier, älskar Rare Beauty. Den här flytande bronsen från Makeup Mecca har jag ju också pratat om i flera omgångar, absolut ljuvlig. Det här är ju de då som jag får finnar av, Jane Airedale. Grejerna, jag har pratat om det tidigare. De här är så himla fina. Men jag får dunderfinnar av dessa. Det är någonting i de här som inte min hud tycker om. De här ifrån Pixi är ju inte lika fina som vad heter det? Vad heter det då? De här är inte lika fina som rougen är. Med det sagt så behåller jag den mörkare när jag tar bort den ljusare. Så den är ändå fin liksom. Contoursticket från Westman Atelier är ju absolut ljuvlig. Jag älskade KVD Vegan Beauty gel contouren. Jag använde den jättelite men den är sjukt trevlig. Så jag tror ändå att jag sparar den kvar. Det här är en gammal stick från MAC. Den får gå. Den här har jag också glömt bort lite. Bronsen från Lumen är sjukt bra. Kickup behöver jag inte ha kvar 150 stick av. Jag behöver ju bara ha den färgerna som jag använder. Och det är ju då som ni ser. Ja, där har vi råset. Det där råset älskar jag. Det här är färgen som jag använder. Jag använder typ inte kontorfärgen. Råset poppar vi i råssidan. Vilken var bronsen nu då? Det där var kontorn, den åker. Kaja 30V brukar jag använda ibland som foundation, ibland som bronzer. Sticky från Milk. Där använder jag bara den toasted, men stoked kan vara bra att ha. Det är min favorit.
alldeles för ljus. Det här är Soft Amber ifrån Fenty Beauty i stick, och det, när jag säger soft, då menar jag, vad fan alltså. Nu när jag är, jag gjorde en Fenty Beauty video i somras ju, då var den så jävla ljus, men nu när jag ändå, den här är inte så ljus, och okej, då får den väl vara kvar då. Den här rensar vi ut. Jag behöver inte ha 100 Sculpt produkter ifrån, jag använder bara den ljusaste. Det här är You Are Inspiring ifrån Gloss God, så jag behöver inte ha allihopa. Där tar vi bort Liquid Bronze ifrån Makeup Mecca. Den har vi ju då fått i en ny förpackning. Så här ser den ut nu. Så jag slänger den gamla. Primark slänger vi iväg. Vad är det här då? Allan kom, den här är fin, men den är gammal som gatan. Jag vet inte om båda de här färgerna verkligen behövs. Jag tror att den ljusaste färgen i den här Lumene-grejen är jävligt ljus, det är den. Den här får gå, det är Natural Glow, Honey Glow. Den här däremot är jättefin, om jag tänker att det är den här. Ja, just det. Det här är bronsfärgen, den är superfin ifrån Lumene. Så den får stanna. Den tar vi bort. Makeup by Mario. Har jag ett till sånt här stick? Toasted. Jag behöver inte ha två. Det där är Blaze som är den mörkare bronsesticket. Jag använder den här som heter Baked, men jag gillar ändå för att jag brun utan solar mig och så lite ju. Jag vill ha det. Contourstick från Charlotte Tilbury och Tarte får vara kvar. All I Am. Hur var den här färgen? Oh, men den är bra. Den får också vara kvar då. Den här slänger vi ut. Elf Putty Bronzer går inte att få tag i längre. Jag älskar den här, men den går ju fan inte. Den går inte att få tag i någonstans. Jag kan inte. Jag vet inte varför de gör så här. Här var två makeup Mua eller Mua. Jag vet inte varför de gör så här. Elf fanns jättemycket nu och nu finns de inte att få tag i alls. Det här, nej, jag älskar den här bronsen. Jag måste ha den här kvar. Det här är en av mina absoluta favoritbronzers och jag älskar att den är. Det är så mycket produkt i den här och den är ändå så liten. Och det den, jag har den i färgen. Jag lägger den där. Färgen Tan Lines, den får vara kvar. Får vara kvar. Anna Fiber Beauty. Isadora älskar ju. Älskar Anastasia, så jag har den i Sunkist. Dock börjar min bli lite gammal. Men jag har inte märkt någon skillnad på den än. Jag använder den här en dag. Den där tar vi bort. Den tar vi bort. Jag hade redan sparat en skuldprodukt ju. Ifrån Gloss Gods. Stick. Där är den mörkare bronsen ifrån Hiccup. Och den är ju alldeles, alldeles för mörk för mig. Så den tar vi bort. Glam of Sweden är ju sjukt bra. Den får vara kvar. Flytande från Milk får vara kvar. Här är en annan färg i Beauty Act-grejen. Men ni ser att den här är alldeles för mörk för mig. Så den får också gå. Jag fattar inte varför jag envisas med att lägga ner alldeles för mörka bronsers liksom i min låda liksom. Här har vi då lite... Herregud, bronseprodukter. Jag har de två krämbronserna ifrån Makeup Mecca. Förut hade de en, nu har de två och jag gillar båda, så båda får vara kvar. Aldrig en dag i mitt liv som makeup fantast utan Makeup Store Bobby, alltså. Älskar. Här är samma sak här, den ljusaste bronsen. Det här är alltså den ljusaste bronsen från Charlotte Tilbury. Och den är så jävla ljus att jag har köpt den en steg mörkare. Och egentligen hade jag velat ha ett steg emellan. Det här är alltså medium och den andra är fair. Och fair är jättebra när jag är som allra allra ljusast. Men det är så få dagar per år, så jag tar bort den ljusaste. Jag behåller dock den mörkare. Sandklubben är en favorit. Det här har vi pratat om redan, att bronserna och highlighterna och allt det där är jättefina från Huda Vibe Beauty. Men förpackningarna driver mig till fucking vansinne. Jag hoppas att de gör om de här, för att jag fattar inte att någon tyckte att det här var en bra idé. Nope, they can go, den kan gå. Älskar Huda Beauty, men den här tantoren är alltså äldre än fucking min hund typ. Nej, den får gå. Jag köper en ny sån tror jag, älskar den. Här är en sommarkollektion från Beauty Act igen. Jättefin, men den finns ju inte att köpa, så den får också gå. Och med det så måste jag säga att jag måste tömma min pung av bronzers under mig. För att nu... för att den var full. Hur ska vi då kunna rensa? Den här från Isadora är jättefin. Nyförälskad. Jag behöver inte ha alla de här jävla bronserna från Kaja, jag använder dem inte. Den här löser jättefint, det är inget fel på den, men jag föredrar Ladig och jag föredrar den matta.
Den tar vi bort och Sigma tar vi bort. Glowers är fantastisk. Den här använder jag inte heller från Natasha Denona någonting. Behöver inte ha kvar alla bronzers ifrån Wet n Wild. Ticket to Brazil måste jag givetvis ha kvar, det är min favorit. Nej, jag skiter i de andra. Jag kan inte, det blir bara rörigt här. Art Deco, den här är inte limiterade. Det här är deras ordinarie. Den här är super super fin på huden. Kimchi Chic älskar, hata förpackningen. Den är hur gullig som helst, men så jävla bulkig och så. Men färgen är en så fin och krämig bronzer. Och jag tror verkligen att Kimchi Chic börjar bli ett av mina nya favoritmärken alltså. Viv tar vi bort. Jag behåller alla ifrån Fenty, jag älskar dem. Gucci har jag inte använt mycket, men jag gillade verkligen det släppet. Det finns en video när jag testar Gucci på kanalen. Den här från Buxom är så fin. De här finns inte att köpa längre tror jag, men det är en av mina favoritbronzers, så jag hårdar den lite till. Butterbronzer favorit, Hoola från Benefit favorit, och ett Wet n Wild rouge som inte ska vara här. Det lägger vi i rouge-lådan. Och där! Woo! Den måste vara snabbaste kategorin hittills. Jag tror att vi klockade den på typ 10 minuter. Bara bom, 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 bronzer. Men jag känner också så här, det finns bara så mycket man kan gilla när det kommer till bronzer. Och jag älskar bronzer, men jag är också en otrolig vanemänniska när jag kommer till bronzer. För är det någonting som ser bra ratchet ut, så är det en dålig färgad bronzer. Så är det med det. Jag går och tvättar av handen igen. Sen ska vi organisera bronzers. Kolla vilken fin låda, tycker ni inte? Det blev ju hur bra som helst. Jag älskar också att nu har jag tappat en nagel sen vi filmade sist. Så om ni ser det så ser ni det. Men asså, det blev så bra. Gud vad mycket plats det är i de här lådorna nu. Jag hoppas att ni har gillat den här rensningen alltså. Det är helt galet vad det blir mycket prylar när man rensar så här. Men jag hoppas att ni har gillat även den här delen. Om ni vill så får ni jättegärna trycka på prenumerationsknappen. Lämna jättegärna en kommentar, tryck tummen upp. Och tack för att du tittar på dagens video. Så hoppas jag att vi ses i nästa.